Om du inte längre har videoredigeringsmöjligheter i Foton-appen så beror det på att den har blivit uppdaterad. Och i en nyare version så finns bara möjligheten att redigera foton, vilket ju bättre stämmer överens med dess namn. Men du har fortfarande möjligheten om du går till Microsoft Store och laddar ner något som heter Clipchamp som ser ut så här. Så har du ju då möjlighet att arbeta med video på ett hyfsat enkelt sätt, måste man säga. Först behöver man ju i sin, när man arbetar med någonting behöver man ju ha materialet och det har jag redan importerat genom att klicka på importera media och då har jag några exempelklipp här. Och där är det ju så att du måste först ha överfört film från mobilen till datorn för att kunna importera det i Clipchamp. När jag drar någonting här så visas det med ett plustecken här nere på tidslinjen var någonstans jag har möjlighet att placera saker beroende på vad jag drar ner för någonting. Här har vi ett vanligt klipp som jag släpper och jag kan då titta på det. Här ser vi två stycken som spelar basket och jag vet redan nu att jag vill stanna precis när bollen har gått igenom. Och därför så tar jag och jag kan till exempel dela klippet och ta bort detta som är överskjutande som jag inte vill ha genom att markera det och trycka på papperskorgen. Jag kan också justera hur långt ett klipp ska vara genom att dra på vänster och höger sida. Så om jag vill ha mer av klippet så drar jag ut det. Och vill jag ha mindre så drar jag inåt. Men det passar bra precis som det är där. Sen vill jag ha ett nytt klipp efter. Då bara drar jag ner det till tidslinjen. Jag vill först kolla här vad det innehåller. Och jag vet att den här lilla krabaten trillar vid något tillfälle där. Så det vill jag ha med så att övergången blir precis som att det händer någonting för att bollen åker ner där. Ingen jättebra premiss för den här filmen men bara för att ha någonting att visa. Så då drar jag in vänster sida. Och sen så sätter jag ihop den genom att dra den så långt det går mot den andra filmen. Så att det inte ska bli något hack däremellan och då ser det ut så här. Ja, det kan ju funka. Jag kan också göra en inklippsbild genom att dra ett klipp ovanför tidslinjen så att det kommer i ett nytt lager. Det betyder att filmen visas, det som är högst upp visas i prioritet framför det som är under. Så till exempel om jag gör en liten snabb inklippsbild här på när den här lilla krabaten går. Och då kan jag placera var någonstans jag vill att det ska hända. Till exempel på det här sättet. Jag kanske behöver etablera de här figurerna lite längre så att jag tar inklippsbilden så att den åker lite längre fram. Ska vi testa igen? Ja, det var alldeles för lång tid här när man fick se den. Då kan jag justera dess längd här. Vi ser att han kastar. Och sen så trillar han lite så. Ja, så det är ett väldigt enkelt sätt att bygga på och använda sig av att dela ett klipp eller att dra i dess sidor här på sidorna. Sen finns det lite andra saker som jag kan göra. Jag tänkte att jag skulle ha med lite musik också. Och den, när jag drar ner den så ser man att det blir ett plus under. Att den lägger till ett musikspår här under till. Och jag vill egentligen bara ha med slutet. För att jag tänker att då kommer man rakt in i musiken. Och sen så blir det ett snyggt avslut för att filmen är så kort då. Och då kan jag bara se till så att jag klipper, eller förlåt, delar då det här klippet. Så att jag
slänger den första delen och jag bara använder den här. Jag tar och kopierar det här och slänger så att jag kan gå tillbaka. Och sen så klistrar jag in detta längst fram. Till exempel så. Jag skulle också kunnat dratte så att jag kom ner med det hit. Så att man kan göra på olika sätt. Men då har jag en lite ljud under också. Totalt sett så är det här ljudet lite för högt. Speciellt om någon hade pratat samtidigt. Och här till höger så finns det saker man kan justera. Beroende på vad man har tryckt på här så ändras detta här ute till vänster. Till exempel så kan jag justera under ljud. Kan jag justera den totala volymen för den här musiken. Och jag drar ner den här till 25% någonting. Så att det inte blir så högt. Jag kan också under tona in ljudet eller musiken. Vi kan väl ta en sekunds intoning. Tona ut behöver jag ju inte göra eftersom detta är på slutet av filmen egentligen. Men på samma sätt så kan jag då också tona in filmklippet som ligger i början. Om jag tonar in det, jag kan ju matcha det med musiken genom att tona in det en sekund. Och sen kan jag också tona ut det sista klippet om jag vill. Så att det liksom går lite mjukt ut. Så vi kan titta på resultatet. Ja, det funkar väl alldeles utmärkt. Något annat man också kan göra det är ju om man tittar på hur den här filmen ser ut och sen så titta på hur denna ser ut. Så att denna har ju mycket mer färg och mer livlig. Så om jag klickar på det klippet och sen justerar färger så skulle jag kunna justera temperatur och mättnad lite grann. Kanske dra ner kontrasten. Testa lite här och se om jag kan få den att matcha den andra lite bättre. Ja, men det kan jag göra. Och sen så då gör jag likadant med det här klippet då. Jag drar ner kontrasten och mättnar den lite grann. Se om jag hittar något annat så som kan se lite bättre ut. Så att det mer matchar den bilden. Ja, det är genast bättre. Det här är ju absolut ingenting som man måste göra. Men det är bara små enkla trick som finns att justera här. Kan ändå vara bra att veta. Jag tycker jag har en bra färdig film här nu. Och då kan jag ta och exportera den. Hög kvalitet så väljer man 1080 punkter. Det är i höjden här. Jag nöjer mig med 720p här. Och vad den gör direkt då är att den gör en färdig film av det här och sparar det i min dator. Jag kan ju byta namn till Basket Ladybug eller någonting. Det skrivs nog ihop på det sättet. Så. Spara på datorn. Oj, nu har jag ju nu sparat flera här. Om jag öppnar filen då. Ja, det kan väl funka. Lycka till.